Och välkomna till detta program. Välkomna till Remaweb. Välkomna till Remaweb Sweden på Youtube. Må Gud välsigna er, mina bröder och systrar i Kristus. Jag heter Mario Unikanda och idag har Gud givit mig styrkan för att kunna dela med er det som finns i mitt hjärta. Jag ber dig, du som följer denna video, att dela med dig vidare till olika sociala medier. Om du är på Facebook, vänligen dela den vidare på dina Facebook-vänner. Om du kanske följer den via vår Youtube-kanal Remaweb Sweden. Jag ber dig att du ska dela den vidare med dina vänner. Det kan vara via sms eller via WhatsApp. Så dela vidare den här videon. Må Gud välsigna er, mina bröder och systrar. Innan vi börjar vårt program så vill jag att du ska be. Du ska be för det här programmet. Att Gud ska beröra dig. Att Gud ska välsigna dig. Och jag ska också be att Gud ska ge mig styrka. Att Gud ska ge mig vishet. Så att varje ord jag talar, det ska vara inspirerat av Gud. Jag ber och vi ber i Jesu Nasaret namn. Tack Fader för din nåd. Tack för din kärlek. Tack för din godhet. Tack för att du är en underbar Gud. Tack för att du vill att vi ska uppleva din kärlek. Tack för en ny dag. Tack för en ny möjlighet jag har givit mig, Herre. Att dela med mina bröder och systrar i Kristus, ditt ord. Det kan vara så att det finns också någon som inte tror på dig. Någon som råkade se på denna video. Jag ber, Herre, för dessa personer. Jag ber för den person. Att du ska välsigna, Herre. Att du ska dra de som inte känner dig nära dig. Genom denna video. I Jesu Nasaret namn. Jag välsignar det här programmet. Och jag välsignar denna video. Att det budskapet som ska komma fram ur video. Att den ska ge frälsning, räddning. Det ska ge styrka till den som är svag. Eller den som är trött ska få ny styrka. Du ska upprätta att denna video, Herre, att det ska ge vägledning, vishet och intelligens i Jesu Nasaret namn. Min bön också, Herre, att denna video ska befria den som är bunden. Att den ska ge frihet i Jesu Nasaret namn. Bibeln säger, om Jesus befriar er, sannoliken så är ni befriade. Herre, jag tackar dig för din nåd. Jag tackar dig för din kärlek. Jag tackar dig för att genom denna video så ska du manifestera dig. Och du ska förhärligas. I Jesu Nasaret namn. Amen. Må Gud välsigna er återigen. Idag har Gud lagt någonting i mitt hjärta. Jag ska förkunna under några minuter. Och därefter så ska vi be. Vi ska be och vi ska be. Dagens tema är: var inte rädd. Var inte rädd. Kan du säga efter mig? Var inte rädd. Var inte rädd. Bibeln säger i flera verser, i flera kapitlar, till exempel ur Jesaja kapitel 41, vers 10. Frukta inte, ty jag är med dig. Se dig inte ängsligt om, ty jag är din Gud. Jag styrker dig, jag hjälper dig och jag uppehåller dig med min rättfärdighets högra hand. I flera ställen så talar Gud om att hans folk ska inte vara rädd. Gud talade först och främst till Moses om att Mose inte skulle vara rädd. Ur fjärde Moseboken, vers 21-34. Men Herren sa till Mose: var inte rädd för honom, till jag har givit honom i din hand med allt hans folk och med hans hand och hans land. Ur Josua kapitel 10, vers 8. Herren sa till Josua: frukta inte för dem, så jag har givit dem i dina händer. Ingen ska kunna stå emot dig. Även till Maria, Jesus mamma, när Maria skulle bli havande, det var en ängel Gabriel som visade sig för Maria. Det är Lukas evangeliet kapitel 1, vers 30. Då sa ängeln till henne: frukta inte, Maria. Det har funnits nåd hos Gud. Även till Simon Petrus, ur Lukas 5:10. Jesus sa till honom, säger Bibeln: frukta inte, här därefter ska du fånga människor. Även till Johannes, ur Uppenbarelseboken kapitel 1, vers 17. När jag såg honom föll jag ner som död för hans fötter, och han la sin högra hand på mig och sa: var inte förskräckt, jag är den första och den sista. Så Gud vill
att man ska inte vara rädd. Och Bibeln är väldigt tydligt med det. Så idag är Guds budskap väldigt enkelt. Att du ska inte vara rädd. Du ska inte vara rädd att dö. Du ska inte vara rädd att bli smittad av coronavirus. Du ska inte vara rädd för vad det nu kan vara. För Bibeln säger ur andra Timoteus brevet kapitel 1 vers 6. Till den ande som Gud har gett oss gör oss inte modlösa, utan kraften, kärlekens och självbehärskningens ande. Så Gud vill att vi ska inte vara rädda. Varför? Jo, för vi har fått en ande som inte gör oss modlösa. Guds ande är kraften, kärlekens och självbehärskningens ande. När vi talar om rädsla ur grekiska så är det en fobio som betyder skräck, oro, farhågor, terror. Det är det som Gud vill att inte vi ska ha det i våra hjärtan. Jag ska be er läsa tillsammans med mig. Jag tycker om en jättebra historia som jag brukar inspirera mig väldigt mycket av. Och jag ber er, ni ska, om ni har era biblar så kan ni läsa tillsammans med mig. Första Moseboken kapitel 15. Första Moseboken kapitel 15 vers 1 till den 6:e vers. Jag läser i Jesu Nasaret namn. Därefter kom Herrens ord till Abraham i en syn. Han sa: frukta inte, Abraham. Jag är din sköld. Din lön ska bli mycket stor. Men Abraham sa: Herre, vad ska du ge mig? Jag går ju bort barnlös, och arvinge till mitt hus är Eliezer från Damaskus. Abraham sa vidare: se mig har du inte givit någon avkomma. Ett av mitt husfolk kommer att ärva mig. Men Herrens ord kom till honom: denna ska inte ärva dig, utan en som kommer från din egen kropp skall bli din arvinge. Sedan förde han ut och sa: se upp mot himlen och räkna stjärnorna om du kan räkna dem. Och han sa till honom: så ska din avkomna bli. Och Abraham trodde på Herren, och han räknade honom det till rättfärdighet. Amen. Jag tycker om den här historien väldigt bra, för att jag blir så inspirerad. Varje gång jag blir rädd och när jag läser den här bibelberättelsen, det ger mig styrka. I den här kontexten det handlar om en man som heter Abraham. För att förstå kontexten väldigt bra, man måste gå tillbaka till första Moseboken kapitel 12. Bibeln säger att Abraham, han fick Herrens ord, och Gud sa till honom: gå ut ur ditt land, från ditt släkt, din fars hus, och bege dig till det land jag ska visa dig. Det ska göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort, och det ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig, och förbanna den som förbannar dig. I dig ska alla släkter på jorden bli välsignade. Det var Herrens ord till Abraham. Men efter flera år, för när Abraham fick de här ord, de här löften, jag tror han var 75 år. Och det är flera år, jag tror det gick mer än 10 år. Och Abraham såg inte. Han hade inte sett än Guds löfte går i uppfyllelse. Och som människa, han blev orolig. Han sa: Herre, vad ska du ge mig? Jag går ju bort barnlös. Arvinge till mitt hus är Eliezer från Damaskus. Abraham så vidare: se, men har du inte givit någon. Så är det också med oss ibland. Om vi förväntar oss någonting från Gud och vi inte får det, det är då vi brukar också säga så. Det händer mig ibland när jag inte får någonting från Gud. Jag brukar säga: Gud, du hade lovat mig si och så, men jag har inte fått det. Se, du hade lovat mig att du ska göra si och så. Jag har inte fått det. Och det händer. Och det som jag tycker om det ur den 4:e vers. Men Herrens ord kom till honom: denna ska inte ärva dig, utan en som kommer från din egen kropp ska bli din arvinge. Med andra ord, Gud höll fast till det han sa. Gud är trofast. Ur den 5:e vers. Bibeln säger: sedan förde han ut honom och sa: se upp mot himlen och räkna stjärnorna om du kan räkna dem. Det är det vi behöver göra ibland. Vi måste se upp mot himlen. Vi måste se upp, med andra ord, till Jesus.
Vi måste öppna våra blickar till Jesus. För det är Jesus, det är han som välsignar. Det är han som ska se till att Herrens löfte kommer i uppfyllelse. Du kan säga, åh broder Mario, men vad händer om jag inte ser dig? Om inte du ser det, fortsätt att tro. Om inte du ser det, fortsätt att tro. För förr eller senare så tror jag att du kommer att se Guds välsignelse. Bibeln säger, Abraham trodde på Herren och han räknade honom till rättfärdighet. Det är det vi behöver göra i våra liv. Idag är det många som är rädda för den här pandemin, coronavirus. Det är många som är jätterädda. Och jag förstår, det är helt normalt. Men vi ska inte vara rädda för corona. För Gud är trofast. Gud kommer att beskydda dig. Gud kommer att vara rädd om dig. Även om du blir smittad av den här coronavirus, så tror jag att Gud kommer att hela dig. Så tror jag att Gud kommer att bota dig, att upprätta dig. Men på ett villkor. Du måste ha dina ögon fästa. Du måste se upp mot himmelen. Bibeln säger ur Johannes evangeliet kapitel 3. Från den 14:e vers. Och liksom Mose upphöjde ormen i öknen, så måste människosonen bli upphöjd, för att var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Man måste ha ögonen på Jesus. Liksom Mose upphöjde ormen i öknen, för att den här ormen symboliserade Jesus, så måste människosonen, det betyder Jesus, ska också bli upphöjd. Vi ska ha våra ögon upp till Jesus. Vi ska ha vår blick på Jesus. Med andra ord, vi ska tro på vad Herren har sagt. Amen. Som Abraham, vi ser, sedan födde han ut honom och sa, se upp mot himmelen. Amen. Se upp mot himmelen. Jag vill uppmuntra dig, min broder. Du som är trött, du som är kanske rädd. Du behöver inte vara rädd. Se upp mot himmelen och räkna stjärnorna. Se upp mot himmelen. Se upp, inte mot jorden, utan lyft upp ditt huvud mot himmelen och räkna stjärnorna. Räkna de löften som Gud har givit dig. Räkna dem, för Gud är trofast. Amen. Om Gud hade gjort så i Abrahams liv, så tror jag han kommer att göra exakt likadant i ditt liv också. På ett villkor. Du måste tro på honom. Och du måste tro på Jesus. Och det som är också viktigt är att vi måste ha våra blick på Jesus. Vi måste höja upp Jesus i våra liv. Min broder, där du är, jag ska be för dig. Jag ska be att du ska ta emot Guds välsignelse. Att Gud ska välsigna dig. Att Guds nåd ska vara med dig. Att du ska uppleva Guds kärlek. Att du ska uppleva Guds fulla välsignelse. Att Guds hand ska vila över dig. I Jesu Nasaret namn. Bibeln säger i Jesaja 41:10. Frukta inte, ty jag är med dig. Gud säger till dig också. Frukta inte, ty jag är med dig. Frukta inte, ty jag är med dig. Gud sa samma sak till Josua 10:8. Frukta inte för dem, ty jag har givit dem i dina händer. Även Maria var rädd, men ängeln sa till henne, frukta inte Maria, du har funnit nåd hos Gud. Och även Simon, han var rädd. Men Jesus sa till Simon, frukta inte. Jag ber för dig att du ska inte frukta i Jesu Nasaret namn. Var inte rädd. Var inte rädd för coronavirus. Var inte rädd för att bli smittad. Även när du är sjuk, jag ber att Gud ska hela dig. Att Gud ska bota dig. Bibeln säger att Jesus är densamme igår, idag och för all evighet. Han har inte förändrat. Det han gjorde för Abraham. Det han gjorde för Abraham, så tror jag också att han kommer göra exakt för dig. För han älskar dig. För du är mycket värdefull inför Gud. Gud älskar dig med en evig kärlek. Gud älskar dig med perfekt kärlek. Med en himmelsk kärlek. Ta emot Guds kärlek. Ta emot Guds kärlek. Egentligen, när man upplever Guds kärlek, då kan man inte bli rädd. Då kan man inte frukta någonting. Eftersom Guds kärlek kommer att fylla vår inre människa. Jag ber att Guds kärlek ska fylla din hjärta. Ska fylla din inre människa. Ta emot Guds kärlek. Ta emot Guds nåd. Ta emot Guds välsignelse.
i Jesu Nasaret namn. Jag ber för dig att Herrens hand ska vila över dig. Bibeln säger i Jesaja 41:10, frukta inte, jag är med dig. Jag ber att Gud ska vara med dig. Jag ber att Gud ska hjälpa dig. Jag ber att Gud ska uppehålla dig. Jag ber att Gud ska upprätta dig. I Jesu Nasaret namn. Jag befaller varje sjukdomar, varje vind av sjukdom, corona, ska vara långt från dig. I Jesu Nasaret namn. Jag ber också du som är sjuk, ta emot Guds helande. Bli helad i Jesu Nasaret namn. Bli helad i Jesu Nasaret namn. Bli helad i Jesu Nasaret namn. Må Gud välsigna er, mina bröder och systrar. Må Gud välsigna dig, min broder. Och glöm inte att Gud älskar dig. Glöm inte att Gud har en plan för dig. Glöm inte att du är mycket värdefull för Gud. Glöm inte att Gud vill att du ska uppleva hans kärlek. Och Gud vill att du inte ska vara rädd. Gud välsigna er i överflöd. Och vi ses nästa gång på vår hemsida Remaweb Sweden på Youtube. Eller på www.remaweb.se. Tack! Hejsan! Jag hoppas att du blev uppmuntrad och välsignad genom denna video. Men jag vill också samtidigt passa på och be dig. Om du känner att du vill lära känna Gud lite mer på djupet. Om du känner att jag behöver ta emot dig, Jesus. Jag behöver lära känna Gud på djupet. Då vill jag be dig att acceptera honom. Tro på Jesus genom denna frälsningsbön. Alltså Bibeln säger ur Johannes evangeliet kapitel 1, vers 12. Men åt alla som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Och de som tror på hans namn. Alltså om du tror på Guds namn som är Jesus, då ger Gud dig rätten att ta emot honom och bli hans barn. Och Bibeln säger också ur Romarbrevet 10:9. Men om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud uppväckte honom från de döda, ska du bli frälst. Alltså frälsning beror på din tro och när du bekänner också. Med hjärtat tror man och blir rättfärdig, men med munnen bekänner man och blir frälst. Så jag vill att du ska be med mig i tro. Säg efter mig. Säg, Gud i himmelen, jag tror på dig. Jag har förstått att jag är en syndare. Jag har förstått att jag behöver dig. Jag tror att Jesus kom för min skull. Han dog för mig och han blev uppväckt från de döda. Gud, förlåt mig alla mina synder. Jesus, jag tror på dig. Kom in i mitt liv och hjälp mig att bli din lärjunge. Hjälp mig att följa dig. Hjälp mig att älska dig. Hjälp mig att vara Guds barn. Helige Ande, kom i mitt hjärta. Helige Ande, kom och bli ett med mig. I Jesu namn. Amen. Gud välsigna dig. Om du har tagit emot Jesus idag, så tro mig, det är den bästa dagen i ditt liv. Och det är det bästa beslutet en människa kan fatta. Du ska vara stolt över dig och välkommen till Guds rike. Må Gud välsigna dig. Amen.